Tjenar! Fan vad kul att se dig! Så ja! Det är bra! Nu är det bra fan! Är det sant? Det är riktigt duktigt att köra bil! Jag krockar bara varannan gång! Vad ni säger till Youtube? Nej! Nej! Av mig! All right! Vem vill inte vara med på film liksom? Eller hur? Eller hur? Tung! Boom! Vi har McQ's i huvudstaden! Sveriges mest älskade man, Sveriges kanske mest gråtande man, men vilken jävla legend! Hallå ja! Hej gubben, hej älskling! Åh fy fan vad kul att se dig! Åh, du är så fucking vacker! Det är inga pengar på det kortet vet du, han fick lura dig! Den är lite, nej det är det! Vilka hittar vi här? Jo, tjena dig man! Tjena dig! Är du här eller? Marcus, trevlig! Välkommen, välkommen! Ska Spelvid med också? Eller Arvid eller Dräckevid? Eller vem har vi nej, med det är, oss? Det är påskvid. Vem har vi med oss? Påskvid, trycka på känsliga punkter, vi är ju här. Du, jag tycker han är lik han i Game of Thrones, du vet. Men Kus, var det inte du som sa att vi skulle sticka, eller? Ja, jag står här och så. All right, vilken jävla liga, vi går. Now we go into fucking Norrbotten. Är det West Coast Hippies eller? Är det fetaste fucking festen i Pajas historia? Är det det? Det är det fan i maj. Och som ni ser här, en fullastad minivan. Nu ska vi till en stuga som tar 20 personer. Jag ska leva Bear Grylls. Bear Grill slängda i väggen. Såja. Och nej, det blev inte ett år nykter, det blev 100 dagar. Hitta balansen, lilla då. Hitta balansen. West Coast Hippies. Arvid med. Kärlek. James. På G. Yes, motherfucker. Yes, motherfucker. Vi går mot 50k subs, det får, då har vi sagt. Det ska bli mer internationellt. We're going into a cottage, you know. Do some fire, eat snakes, man. Mr. Kolex på Gepsen. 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 Det är lite lurigt. Det står Kalix. Vi är i Umeå. Var är vi någonstans? Va? Var är vi? Töre. Töre? Jo. I Finland eller? Ja, är vi i Finland alltså. På Haparanda åt det hållet. Ja. Är den snabb? Jo. Kör du den här? Den var nita några sådana här. Ja, det ser för fan gammal krigsskada. Inga ben. Ja, jag har pension. Jaså, vad härligt. Duger den bara. Kör du ner här och tar en korv då på macken. Antingen är jag straight eller är jag så totale homosexuell. Du är totale anale. Men är du, gillar du få eller gillar du ge? Nej, jag tar nog hellre emot. Jag har aldrig varit så glad över att komma fram till ett ställe. Det kan jag säga, alltså helvete. Jag måste pissa. Och som jag har sagt tidigare nu till mina barn, ät inte gul snö. Fan vad gött att vara framme här alltså. Ja, jag vet, men det kör ju som en fitta säger de. Den här killen. Alltså jag tackar gud att jag känner. Min rygg har aldrig varit bättre. Han körde fett fort. Och dessutom, helt ärligt. Hade jag suttit i den hade jag suttit i den jävla bussen. Jag sa att jag hade fått ryggskott alltså. Han körde fett. Han körde typ 230 max. Jag sa gud. Vi ska komma och visa vad du gör så ser jag va? Okej, kan ni? Jeppe, jag vill filma här. Vi ska ju så bra. Ja, jag vet, men det är inte den här resan. Vi ska ju så bra. Jeppe! Här är vårt rum. Så vet, alla andra bor här. Och det här är vi. Och där bor vi. Ja, då ska vi spetknulla hela den här resan. Det är så här. När jag knullar, folk ligger på bordet. När folk knullar så ligger jag på bordet. Det blir något, Marcus. Går du in med skoran, man? Jag vet inte. Du är dumma, Macca. Jag vet inte vad du har för regler hemma hos dig. Nej. Men här hemma. Jag har sagt att jag ska gå med skor. Mamma har sagt att jag ska gå med skor. Ja, jag sa det för dig. Mina fötter luktar, för jag har haft samma strumpa i två år. Ja, men du kanske ska ligga i lergytta. Jag ska ut och bada nu i snön. Hallå, hemma i Irak i alla fall, då går vi in med skor i alla fall. Exakt.
Och jag kan, detta landskapet är lite som att vara från berget. Exakt. Ja, här har vi björnar. Där ni kommer från, har ni åsnor? Typ, något sånt där. Brorsan, men kolla, vad nice, det kom in i värmen. Nu låt oss må. Laga lite mat. Nej, kolla. Jag ska det här är nyckeln vi kom in med. Det är precis. Det här är från fucking 1600-talet. Vad fan är det här? Hej, vet du hur det här funkar? Kolla på den där då. Akta. Kolla på den där. Det här är när det blir för varm. Man måste sätta sig framför den. Vad är det där? Det är inte propell. Då stänger vi av den. Har du något att säga sista? Vi har bensin i skörret här. De här dagarna alltså, wow. Vi är framme i Pajala efter fucking 16 timmar i en svettig minibuss. Fan vad gött det är alltså, var framme. Men framförallt, resan har varit fantastisk också, jag säger det. Jag vill ställa mig så här nu, det är lite mer. Resan har varit fantastisk också, har du inte det eller? Jo, det var jävligt grymt, det var sjukt. Ja, underbart. Saknat dig bror. Ja, det var så jävla gött. Och äntligen så är vi här nu, och som ni har sett, det är ett sjukt landskap. Och nu ska vi bara egentligen bara må den här och fira påsk på norrländskt sätt. Vi kommer ha massa lekar, laga väldigt god mat, mysa med hundarna. Ska vi bara spela kärlek eller? Yeah. Det är det vi vill göra. Så nu när vi väntar in lite fler folk, då ska vi laga upp ett litet bål. Laga lite bål. Lite prosecco, börja lite mat, och lära känna varandra och sprida massa god kärlek. Det är det som gäller helt enkelt. Så jävla kul att se dig med. Fyra månader sedan har vi det. Ja, det är sjukt. Och vi är sånt jävla gött gäng här. Det är verkligen mixat gäng. Så med detta sagt så rullar vi vidare. Peace and love. Kärlek. Peace and love. Kärlek. Jag gillar hårt. Jag bara fan, jag är mamma. Alltså kan jag hålla på? Det är ingen lång, det är ingen. Jag börjar grubbla. Men vi kan filma. Sen säger du att du gillar mjukt sex istället. Alltså tjejer, jag filmar ju för mitt egen kanal, så för mig behöver jag inte ha ett medlåtande, utan jag lägger ut allt liksom. Hård i sex här, det kommer ut liksom. Det är bara att han blurrar lite. Han blurrar, vad heter det, bröstvårtorna och där nere. Så precis, då, sen visas allt. Allt förutom styr. Förutom mig. Om jag är naken, då ska du synas. Ja, allt. Men Marcus, dag 2. Så står jag här med Marcus nu, och jag menar, vi filmade rätt mycket i början när vi kom in här och sådär. Men sen blev det att man la av sig kameran för man ville liksom lära känna allt folk och sådär. Men jävlar vad trevligt du hade. Det var en riktigt maxad kväll. Det var synd dock att jag däckade 9:15. Ja. Men var det för att du var så trött efter du låg med norrlänningen? Nej, just det fick vi inte ta med. Sorry, jag var ska sippis. Vi blurrade. Men nej, jag skiter det. Vad tänkte du idag då? Vad är det fokus på idag? Fokus på idag, det är bara att få bra connection med alla. Bjuda på sig själv. Jag ska langa fram en saftig frågesport. Med riktigt sköna frågor. Sånt jag tycker jag är roligt. Blanda. Det kan vara allt från vad gillar Ingvall Oldsberg att äta som huvudrätt som helst. Vem har svaret på den? Han vill få alternativ. Till, vad har Ingvar Oldsberg för favoriträtt? Till att vem skulle Jeppe Johansson vilja ligga helst med av alla influencers? Alla toppinfluencers. Det kan vara sånt. Det är sådana frågor. Ja, men då hade du förväntat hon Erika Lindberg. Och det är en väldigt stor kontrast till vart vi kommer ifrån, var vi bor. Men som ni ser här alltså, det är helt jävla magiskt. Och liksom... Ja men precis, vi har ju lite bärs här på kylning. Det måste man liksom, man måste unna sig själv. Ja, de är ju sjuka. Vi har ju liksom, precis, vi har fått en egen bryggt ale här liksom. En limited pilsner alltså, som är gjord av någon jävla Jesper Lönnack. Och han verkar rätt jävla skojare alltså. Men det är, kan jag säga, vi mår till den här naturen. Så det är underbart. Och idag så ska vi till och med ta lite goda bilder och sådär. Vi ska öka det här exponeringarna. Och jag kan säga att den här hoodien, fan, vad alltså den sitter som djup. Är den här specialsydd för mig? Ja, alltså vi är den specialsydd? Absolut.
Vi mäter. Enbart för dig. Och det är för din, alltså dina gamla simningar, just att du har som stora traps. Ja men precis, du har fått upp axlarna där. Och där sen vi, då höjer vi nacken så det inte ser lite konstigt ut liksom. Så, sen ska ja. Jag ska tillägga en hashtag med kurs här nere. Ja, men det fixar vi på kön. Det fixar vi. Snyggt. Fan vad frisk luft det här. Det är inte mycket föroreningar här ute alltså. Med detta sagt så ska jag filma lite när de andra kommer. Och nu är de iväg och köper lite käk och sådär. Vi ska få in massa energi och så vi håller ut mycket kolhydrater. Så vi klarar av den här dagen. Och inte till mig då? Nej, till Makuse beställer vi isbergssallad med tomat och gurka. Eventuellt lite vinaigrett. Men han tänker mycket kalorier där liksom. Och det gör jag också där som ni ser liksom. Inga problem. Jag ska gå min väg. Den har ingen god. Men vi hörs då. Peace and love. Den är bara min. Jag ska gå min väg. Den har ingen god. Den är bara min. Jag har sett och gjort det som ingen tror. Inget är för stort. Vägen den är min. Men för att uppnå det jag uppnått så krävs som det är motivation och dedikering som kräver här inne. Och jag tog, ni har det där hemma om ni bara anser er tillräckligt mycket. Jävligt mycket pannben och som Arvid säger, liksom det viktigaste är att man ska faktiskt ha jävligt kul här i livet. Ja, liksom. Men glöm inte balansen. All right. Nej, precis, balansen är viktigt. Ska vi ha kul ikväll? Ja, klart vi ska. Fan vad nice. Om vi ska ha kul ikväll? Fan vad nice. Fan vad kul vi ska. Ja. Jävla kul att se dig. Jävla gud, tillsammans. Tack för att ni tittade. Jag vet ibland när man blir full. Så kan ju folk bli snygga av att man blir full. Men nu har jag blivit nykter så nu har alla blivit vackra ändå. Det är fan nice. Nu öppnar vi det absolut första West Coast Tippies ölen. Uff. Vilket ljud. Wow. Smaka skit. Nej, jag skojar. Gott som fan. Ja, det är fan vad gett. Det är faktiskt riktigt god. Riktigt god då. Undrar vem som har gjort dem där. Skippa, bryt, du får jobbet. Gott. Nu kan du vara ärlig. Skojar jag. Alldeles för. Jeppe, tar du då? Ja, smakar jättegärna. Alltså, den allra första flaskan, alla andra är bruna, den här är grön. För att jag hatar liksom de här gröna växterna. Så nu tänkte jag säga så här. Skål till Norrland och skål till alla som tittar. West Coast Tippies är i Sverige och vi har haft det jättetrevligt. Och nu så ska vi faktiskt ut, idag eller ikväll, så ska vi ut i Pajala. För första gången någonsin gå ut och dricka liksom öl och umgås och dansa på en... Byakrogen tror jag det heter. Byakrogen, aka Lapplands hotell. I källaren, vet han, Josef Fritzel, trevlig människa. Ja, han var skön. Jävla fin människa. Han är fan god. Alkoholfri, nej det gillar inte. Ja, det är alkoholfritt. Ja, men vad är det där för sig? Shit alltså, wow, kolla in. Men vad är dina likheter med James? Vi båda är skådisar. Eller jag är inte. Han är, jag kommer bli. Ja, men fan. Sen är vi två jävligt sköna snubbar som gillar att bjuda på oss själva. Eller hur? Vi sacrifice. Och sen finns det en skillnad också. Jag spyr inte på villan, men det är James. Men vi är equal. Equality. Men det känns verkligen liksom som att du har mindre erfarenhet än honom. Absolut. Noll sarkast, noll sarkast. Nej, mannen. Wow! Det märks verkligen att Marcus... Jag tror att jag sitta så här med huvudet. Hur ska jag få vinkel på då? Tänk dig att... Hjälp. Ja, det är bra. Hjälp. Jag kan filma också. Jag kan filma. Nej, det är för att du sitter så här med vinklar huvudet. Vinkla bort huvudet så att du kommer bakåt. Han slutar ju hälla när han säger att munnen är full. Gör det en gång till fast här lite, alltså här lite mindre, alltså lite långsammare. Okej. Nej men i slow motion, häll det i slow motion. Du måste ha det här på slow, men nu ändrar inställningarna. Och så häller vi riktigt lite.
Fan, det var ju inte ens mycket i munnen. Så, nu hittar vi den här korken. Shit alltså. Får gå och leta där. Shit alltså. Shit, ja. Shit, tung kamera. Riktigt bra. Kan vi få fram bandplatsen innan du... Du, hur fan kan de ha? Nej, det är faktiskt... Alltså just när det kommer till att räcka så fungerar den jävligt bra. Jo, men det använder man ju inte. För det lägger du alla upp. Lägger upp 1080. Men i alla fall, här står jag med killen som kommer ifrån Trollhättan. Den mest beryktade i PO:s historia. Ja, exakt. Det finns, alltså, du vet, han är med, känner sig med i Badran. Och framförallt så har han gjort större avtryck än Avicii. Nu är det Molly. Och det är verkligen... Nej, men ni ska veta att den här killen må vara annorlunda. Och det är det jag gillar. Alltid seriös Johansson, speciellt när jag fått in mig ett par 3-5-år. Liksom, då älskar jag att vara så här äkta, hata och skämta. Och framförallt med människor som Arvid och Marcus. Jag tycker det är jävligt kul att skämta lite på deras bekostnad. Jag hoppas ni förstår det. Så gillar ni det, följ oss, tryck på gilla-markeringen och framförallt gå in på Marcus kanal och Arvid. För de två, de har varit riktigt produktiva inom YouTube-världen. De har verkligen liksom levererat när det kommer till redigering, när det kommer till liksom att vara liksom kreativa och framförallt genom att tänka utanför boxen. West Coast fucking hippie! About to leave, already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Somehow we can't miss out. I'm done living life with the lights out. West Coast Hippies live här. Vi är här med Mikael Nilsson här. Mikael, vad vill du säga här? Ja, jag får tacka West Coast Hippies att ni kom till Pajala, valde festen här. Och kom till Pajala marknad, alla. Snyggt. Pajala marknad gäller. Hur länge har du bott i Pajala? Hela mitt liv. Hela ditt liv. Favoritställning i sängen? Petit eller lite större? Båda. Snygg. Har du legat med tre tjejer samtidigt? Ja. Snygg. Har du varit inne på en swingersklubb? Nej. Har du varit i Amsterdam? Ja. Snygg. Mikael, jag får tacka så mycket. Grymt. Kung är du. Och vart är vi just nu? Byggkungen i Pajala. Får det så bra. Så har vi superstjärnorna här. Hur mår ni boys? Jävligt bra. Vad är det bästa med Pajala? Allt är det bästa med Pajala. Kul att höra. Vad heter du? Andreas. Andreas. Tano. Instagram? Ja, men... Jag håller inte på med sånt där jävla tjafs. Ja, men då sa du. Ja. Du, en snabb fråga. Vi kommer från TV7 här. Hej. Det här är som att fiska. Tjena! Hej, hej! Är du från Kokkilokkilombololo? Nej, jag... Kom närmare micken, sen ingen håller lite på. Jag är från... Här är han utanför Jokkfalaja. Han är nere för Jokkfalaja? Jo. Vart ligger det? Det är bara 2 kilometer uppåt här. Det ligger 17 kilometer uppåt där. Nej, 2 kilometer. 2 kilometer uppåt. 2 kilometer, ursäkta. Jo. Ja. Jo. Ja, annars då? Nej, annars är det bra. Ja, kul att höra. Jo, det är skönt med våren nu då. Ja. Jag kommer våren. Nice. Ja. Hur gammal är du? Jag är 71. Hur många fruntimmer har du varit med genom dina 71 år alltså? Det vill jag inte berätta. Nej. Nej, det är olämpligt. Nej, det är olämpligt. Jo. Har du varit en trekant, fyrkant, femkant? Jo, här är det. Oj, nej, hejsan gumman. Du, en snabb fråga. Wake up, sunshine. Stäng dörr, jävel. Jag hoppar in. Jag lackar, alltså. Men den där var riktigt ok, alltså. Jag hörde snarkande, bror. Så jag tänkte... Vad var det för något?
Hej, du, jag hörde att om man har fått nässpray i näsan så är det väldigt viktigt att man får i örat också. Kan det stämma? Ja, så de säger det. De säger att det kan bli jävligt bra reaktioner på det. Det tror jag, det kan bli jävligt bra reaktioner. Jag tänkte, för nu har vi öppnat näsdelen. Ja, mina öronen, det har ju mycket med balans ja. Och allt det här. Ja. Speciellt när du har varit uppe liksom, och bara mycket bass och sånt så kan det vara lite ofarligt. Ja, men du vet. Sånt där att man får i bastun, du vet. Det är vaxbastun. Ja, men du vet, det är sådana här vaxbitar som inte är upplösta. Exakt. Så då kan det vara vad man vill. Men jag tycker att du fixar det. Och det är alltid när man ska använda det, då är det alltid otrivin med en ton. Going to changes. This is the way. This, oh motherfucker, dude. Det är lite mycket som Stora drömmar om familj med barn och vacker fru. Börjar blicka framåt men jag måste leva nu. Varje dag är ärlig, kastade min tärning och jag lever som en lärling tills jag kände mig.